Du har ju varit med länge nu, och hur är det att starta ytterligare en säsong? Nej, det är lika härligt som det har varit de andra åren. Det är liksom, det är lite pirrig känsla, och så här, speciellt nu när vi ska gå på is här på måndag också. Det är alltid en härlig känsla att få glida ut där. Man vet hur det ska kännas, och lite pirrig ut och sådär. Så det är fruktansvärt roligt. Och försäsongsträningen, hur har den funkat då? Ja, funkar jättebra tycker jag. Och det över, ja, man ser det på hela laget, det funkar jättebra. Och det har sett bra ut, och det har varit ett glatt gäng. Och även om fast det har varit tuffa träningar, så har det varit en härlig moral och glädje. För din egen del, och hur motiverar du dig så att säga? Är det svårare med åren att motivera sig för att köra den här tunga försäsongsträningen eller? Faktiskt inte. Jag tycker liksom, vi har så många yngre, härliga ungdomar i laget som verkligen pushar mig, och jag tycker det är så roligt, så att det är faktiskt, det är inga problem alls för mig att träna heller, så att det är mycket de här yngre också som driver den och får det. Fast det är riktigt tungt på sommaren, så får man det att tycka det är roligt i alla fall, för man träffar alla de här härliga grabbarna. Vad tror du om laget i år då? Jag tycker det ser riktigt bra ut, och en härlig potential, och med de nyförvärven vi har tagit in i laget också. Det känns att det är de pusselbitarna kanske som vi har saknat lite tidigare år, med lite tyngd och lite mer karaktärsspelare om man säger så. Så att det här ser riktigt positivt ut. Nu har ni träffats här i Orbaden och pratat ihop er lite grann så att säga. Har ni lagt någon sportslig målsättning för säsongen? Eller? Ja, det har vi faktiskt gjort här på förmiddagen, och vi är ganska överens om allihop här att i år ska vi vara här för att vinna SM-guld. Har vi kommit överens om, och det är därför vi håller på för att vinna, och vi känner att vi har den potentialen och pusselbitarna i laget, så att vi ska vara med och kriga om SM-guldet.